Hey, igen, det här är Nika Jag ska gå igenom ekvationen x upphöjt till 5 är 2. Eh, den här typen, även den här x upphöjt till 2 är 2 eh, x upphöjt till 3 är 3 och sen x upphöjt eh, till 2 menar jag då med 2 fortfarande och sen är, x upphöjt 4 är lika 2. Sen har vi x upphöjt 5 är 2 och sen har vi X och till A är lika med B. Dessa kallas vi för potensekvationer. Okay. då heter de potensekvationer därför vi letar efter X där. Vi har potenser. där, X till 2. Hur löser man så här ekohon, så X och till 5 är lika med 2? Då löser man genom att ta femte rutan ur så Okej okay. eh, Ja, vad ska man använda det, vilken eh, vad heter den nu då? Det beror på vilken miniräknare du använder så använder du, det finns ju sådana här tecken. Du kan använda den. Många elever vill inte använda på det här sättet men några var så, så, så van med den här. Så tar de roten ur av två. Så det är därför att det egentligen det finns två van där, det finns två van, Det andra roten ur är det. Men om du vill inte använda så använder du på det här sättet. Har du x och till 5 är 2. Då tar du Jag skulle bara Jag ska vara är lika med 2 där så att det blir lättare. Du ska upphöjda den till en femtedel Varför det? Därför att 5 multiplicerat med en femtedel blir det bara x kvar, det är vårt mål, det är bara x upphöjt till 1 egentligen. Så har vi en femtedel där. Hur räknar man det? Så 2 upphöjt till 1 dividerat med 5 i din miniräknare då. Detsamma med den här x upphöjt till 2 är lika med 2 Egentligen man kan göra den här till en halv också. Istället för att ta rutan ur. Det är också okej. Okay. Okay? Nu ska vi lösa en riktigt riktig exempel. Det är det förvirrad kanske? Ett, ett kapital på 400 kr fördubblas på fem år. Hur stor är räntesatsen? 400 det gamla värdet. Multiplicera med x upphöjt till 5, det vet du inte. Det är x1 Räntesatsen vet du inte fördubblas det blir 800 så har vi 400 där 400 så har vi x upphöjt till 5 är lika med 2, exakt samma som vi har haft innan. Så hur gör man det? Så gör du med x upphöjt till 5 upphöjt till en femtedel. är lika med 2 upphöjt till en femtedel. Det är ekvation, så de tar varandra där nu jag menar det är en ekvation så du, allting som du gör till vänsterled, då måste jag också göra med högerled. Så har vi X här kvar. Um, om jag skulle räkna den med min räknare så jag, använder jag två upphöjt till. Och sen skriver jag med parentes istället, ett dividerat med fem. Och sen stänger jag parentesen. Så, så jag skriver här två upphöjt till, om du har den. De andra har x upphöjt till y eller y upphöjt till x, det beror på. Men den här är ju den som jag använder. Eh, parentes, det finns parentes ovanpå delet och såna. Eh, vad heter den? 1 delat med 5. Så fick jag 1,4869 där. Och sen 8 igen. Egentligen. Det är min förändringsfaktor. Det här är förändringsfaktor. Vill jag veta räntesatsen så tar jag bort 100 här så blir det 15 Därför att den här i procent är 114,8698 i procentform då. Så det är ungefär 15 det är ganska mycket. Det är inte många som händer så. Okej, okay. om vi ska lösa nu vanlig ekvation så har vi plus åtta där plus åtta. Så det här är ju x upphöjt till tre eller lika med 38. För att ta, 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 ta bort trean där så upphöjt till en tredjedel och här också upphöjt till en tredjedel. För vi x är lika med är 38 upphöjt till 1 dividerat med 3 så fick jag 3,36 ungefär, inte exakt. Approximativ 3,36 eller 3,4. Vi tar det nästa. Så har vi plus 16 där. Plus 16. Där har vi 2 i upphöjt till 4 är lika med 17. Och det dividerar vi båda med 2. för att befria Y. Ser vi e upphöjt till 4 är lika med Vad blir 8,5 Tar vi upphöjt till en fjärdedel Upphöjt till en fjärdedel ser vi e eller lika med 8,5 upphöjt till 1 vi med 4 Får vi 1, 1,707 eller ungefär, ja, ungefär 1,71. Vi försöker mer. Folkmängden i en kommun ökade från 23 000 till 48 000 invånare på sju år. Bestäm den årliga procentuella ökningen, svara i hela procent, så har vi gammalt värde 23000 multiplicerar med förändringsfaktor i sju år. Så det ska vara x till sju Eller med 45000. Dividerar vi med 23000 på det ledet då. 23000. Så om vi tar bort den, den här blir ett så har vi x upphöjt till sju Eller lika med 45 genom 23. Uppskjut till en sjundedel där. Uppskjut till en sjundedel. Okay. Den här är inte exakt 43 23 delar 45 23 delar det är inte exakt så eh, Använd inte Avrunda inte hela tiden medan du räknar, avrunda bara när du har fått svar. Alltså när du vill svara. Så hur du gör den här så tar du parentes 45 dividerat med 23 upphöjt till parentes igen 1 dividerat med 7. Det är den som exakt jag ska göra. Den här tar varandra så har jag x är lika med så parentes 45 dividerat med 23 parentes upphöjt till parentes 1 dividerat med 7 parentes. Så har jag 1,1 et 06 är det, så ser du att den har ökat med 10%. Därför i procent, det är ungefär då ungefär 110% så har jag den har ökat med 10%. Okej. Okay? Det är det om potens, ah, inte potens. Jo, potensekvationer. Och, och nu är vi redo med sammanfattning det är ju sista genomgången jag har i den här spellistan. Sammanfattning, sidan 175 och sen blandade uppgifter, sidan 176 till 179. 3218 till 3260. Det finns fler utmaningar i sidan 180, gör det. Och sen test 3A för att testa om du kan. Då tar du utan miniräknare i test 3A och sen test 3 jag det med miniräknare. Men om du kan det utan miniräknare, varför använder du miniräknare då? Och ses vi i kapitel 4. Hej då!